Nu vet jag inte riktigt vad vi ska hitta på. Allt som har kunnat gått åt helvete har gått åt helvete. Det är tråkigt som fan för att det sabbar ju våra... Det är ingen idé att spänna. Vi kvar ännu något här. Vi har väl kanske köra några mil. Så var en till väg avstängd. Så... Maybe tomorrow. Maybe. Yes. Very bad. Okej. Oh yes. Ja, vi har ju mötts av både regn och skare, drivis. Och jag skulle säga 70% av resan har det blåst typ 30 sekundmeter. Det har varit en jävla upplevelse. Snöstorm. Och det har racklat, grejer har gått sönder. Ja, det är ju ingen ovanlig syn att jag sitter här. Biljäveln far kors och tvärs. Ingenting är planerat. Vi ska försöka ta oss till Kanada. Och vi har lyckats. Tim har sagt att det är inget som stoppar nu. Så ja, men obehagligt. How's it going? Yeah, it's going pretty okay, but actually we're thinking about changing our plan a little bit because we're going here to hit the POW, you know, and the POW turned out to be like a lot of ice here, not so much POW as we wanted. So we're thinking about taking a flight to Revelstoke tomorrow. Oh no, really? I'm just I'm calling you just to hear with you about the conditions in Revel right now. And the conditions are crazy at the moment. It's continuing just to snow. It's not letting up. Close to a 6-foot snowpack in town alone. And it's been nothing but deep pow all winter long. It's amazing. That's awesome, bud. We're so excited getting there. I'm excited for you to get here. Some say billions. Look out, folks. Here they come. I don't really care. I'ma be a millionaire. Like I don't really care. I'ma be a millionaire. Like I don't Welcome to really care. I'ma Revelstoke, be a baby. millionaire. Like look at me, I'm about to be rich. Look at me, I'm about to be rich. I'm about to be rich. Oh, DJ, play it again.